Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och den här startar jag direkt i bilen. Det har varit en... Oj! Var det någon som sa hej där bak? Nej, men det har varit en lite stressig morgon. För att vi ska iväg. Jag ska berätta snart vart vi ska. Och då har jag liksom, ni vet, hela proceduren. Fixa stallet. Packa, fixa och... Fixa mig och hela köret. Men nu är vi på väg. Och vi ska ju då till Linköping. Hur kommer detta sig? Alltså så random att vi ska åka till Linköping. Jag har aldrig varit där. Jag vet knappt ens vart det ligger om jag ska vara ärlig. Carl, vad heter side-eyen mig precis. Vad ska vi göra i Linköping? Kolla på hockey. Ja, vi ska på hockey. Det var jätterandom. Carl bara skrev med här häromdagen när han var på jobbet. Jag blev sugen på att kolla på hockey. Ja, han blev sugen på lite SHL-hockey. Jag visste inte ens att du hejade på Linköping. Men jag har bott där så det är därför jag tycker vi kan åka till Linköping och kolla på hockey. Alltså det är sjukt att du har bott där, det reflekterar inte jag över. Du har bott typ överallt känns som. Ja. I Boden, i Linköping, i Enköping. Överallt. Överallt typ. Vi ska då helt enkelt på hockey, det är Linköping mot Växjö. Klockan 19 ikväll. Och sen lär vi väl också, jag vill ju kika in ditt gamla hus. Mm. Och se, så vi tar en liten... Sväng dit, antingen idag eller imorgon, det beror på. Idag blir det. Det blir idag? Okej. Okay. Så det ska vi göra. Så det blir kul att se vart du har bott. Och nu då har vi ju katten här bak, så vi ska först, eller så här, vi ska ta Kalmarhållet upp. Det finns ju olika sätt man kan åka. Så vi ska ta Kalmarhållet och så ska vi släppa av katterna hos Kars föräldrar. Så ska de på lite minikollo. Så att de inte behöver vara hemma själva. Så att det blir perfekt. Karls morsa är hemma idag, så att det blir perfekt. Så får de sällskap. De har ju flera katter själva, så att det blir jättebra. Hur långt tar det att åka upp? 4 timmar. 4 timmar. Alltså det är inte så illa ändå. Det är ändå helt ok. Tar länge till Göteborg? Nej. Jo. Nej, alltså till Göteborg tar väl typ 4,5. Men det är ju typ samma. Ja. Och vi har massa så här färdproviant. Vi har en hel... påse där bak, för vi har inte hunnit äta någonting. Planen för att vi ska äta lunch någonstans. Vart ska vi äta lunch? När du börjar gnälla. Nej, jag börjar gnälla. Mm, men ja. Någonstans ska vi i alla fall käka. Och det jag vill komma fram till är att vi har färdproviant nu. Så att jag har en propad och lite havrekakor och sånt här. Så att det blir kanon detta. Rolig utflykt. Nu har vi stannat i Oskarshamn och vi har tankat, gått på toa och vi ska nu fixa lite lunch. McDonald's ligger precis här, så att vi ska köpa lite käk. Vad är klockan nu? Den är 1:15. Så att vi ligger väldigt bra till. Vi kommer vara framme typ 3:30, men... om vi stannar och ska kolla vart Carl bodde när han var liten, så lär det ta lite längre tid. Jag vet inte exakt hur vi kör och hur allting ligger, men vi lär vara framme vid 4 typ. Så det ska bli gott med lite lurre nu, alltså nu är man lite hungrig. McDonalds cheddar dip är ju något av det godaste som finns. Alltså jag önskar att den fanns på burk. Typ som Max som har... dipp på burk man kan köpa i butik. Jag älskar ju deras umami dipp. Den är helt fantastisk. Och det har varit så nice om cheddar dippen från McDonald's fanns på burk. Klockan är nu 2:20 och vi har kommit till Skeda utanför Linköping. Och det är ju då stället Carl bodde på. Där är väl skolan då eller? Mina hus. Är det skolan? Ja, skolan. Den kan jag ju filma, jag filmar inte ditt gamla hus. Vilka årskurser gick du här då? Jag kommer inte ihåg. Jag bodde här mellan 5 år och 11 tror jag. Så ja. Jag vet inte vad det är för årskurs. Gud vad spännande. Den är ju skitliten. Två byggnader som är idrottshall. Så jag vet att de hade en damm här när jag var liten som inte verkar finnas kvar. Bodde du i det där huset?
Men gud! Det var ju asnö. Ja, vi gick. Det är träd som är här närmsta. Det var den jag trillade ner. Var det där var det där du bröt armen? Ja. Så, så är det huset då? Ja, det är mina föräldrar som byggt huset. Eller ja, beställt det som de byggt ut. Coolt. Gud, det var jättefint. 436. Home sweet home. Jag är i Linköping. Kall. Åh hej. Åh. Referens då. Och det rimmade. Kolla vilket här fat. Då har vi anlänt. Vad är klockan? 16. Så att vi har några timmar till godo så att säga. Klockan 19 börjar det. Nu är klockan 5:20. Vi har egentligen bara chillat här på rummet. Jag vet inte varför man är lite sliten av att åka bil. Men du har ju kört, det är rimligt. Men jag är ju så här, jag borde inte vara trött. Men jag är det. Ja, man sitter ju bara, då blir man så här, men alltså nu, vi är så uttråkade nu. Så vi bara, nej. Vi tar väl och traskar till arenan. Och får vi kolla på uppvärmning eller någonting då. För att nu vill jag inte sitta här längre. Och så kan vi reka lite, kolla om det finns något att käka eller någonting. För vi behöver ju äta middag. Det blir ju en dum tid liksom att äta efter. För då är ju klockan sent. Vi är typ 9:30 då säkert. Då blir det ju för sent att äta middag. Vi äter inte middag 9:30 liksom. Så vi får typ kolla om de har något där. Kebab! Ja, en kebab hade dock varit dunder. Släpp mig kebab! Släpp mig kebab! Men jag ska lämna kameran här. Men ni får följa med via mobilen. För att man får inte ha väskor där. Och då kan inte jag konka på massa grejer. Så kameran stannar med mobilen följer med. Det blir dunder. Börja med att trycka en burgare. De hade till och med glutenfritt. Alltså jag är så nöjd. Pluspoäng. Pluspoäng. Det här händer inte alltid mig. Nej, nej. Tillbaka till hotellet från matchen, så klockan är, den är 9:30. Vad ger du för utlåtande, Carl? Ja, du som är hockeyproffs. Eller proffs i talit, men du har koll och det har inte jag. Nej, det var väl helt okej. Det var lite väl mycket slarv faktiskt, men annars. Växjö var riktigt duktiga. Ja, de bara slöjade. Gjorde de. Faktiskt var det riktigt bra. Ja, det var kanske inte så att jag hejade på något specifikt så. Faktiskt. Nej, men det var roligt att gå kul på. SHL-hockey. Ja, men det var lite kul. Alltså man märker ju skillnad gentemot alltså vad vi brukar kolla på. Oh. Division 1. Oh. Men man är lite trött nu. Ja. Ska inte ljuga. Skulle vi åka förbi Gränna imorgon eller? Om du vill. Om jag vill, är det på vägen? Det är en liten omväg, men Jag har aldrig varit på Gränna, men jag, alltså, polkagris är ju typ ett av mina favoritgodisar. Så att lite polkagris hade man ju inte tackat nej till på vägen hem. Lite färdproviant. Nu är klockan typ 10:45 och jag ska nu ta och borsta tänderna. Jag har suttit och fixat donut på mobilen. För att på söndag så ska vi byta hage i stallet, så vi håller på och ja, så ska vi så här arrangera om och lite sådär. Så då har vi en del att fixa och planera inför det. Så att jag har suttit och typ, alltså, bläddrat på granngården, för jag behöver köpa liksom en plastbytta eller vad ska man, balja att ha hö i. Och så håller vi på och kolla på så här batteri till elen, alltså ni vet, såna grejer, och planera vilken tid vi ska göra det och vilken tid vi ska göra det, och nu, alltså ni vet hela det köret. Så det har jag suttit med nu, och har nu allt under kontroll. Så på lördag så ska jag till granngården, och sen på söndag då
ska vi som sagt hålla på och mecka och fixa och dona i hagen. Ja, ska jag ta borta tänder och så ska vi gå och lägga oss. Imorgon så ska vi då åka hemåt. Och så ska vi förmodligen åka förbi Gränna och köpa polkagrisar. Så det blir nice. Jag hoppas att pojkarna är glada. Men jag tror att de trivs nog bra. Eller jag vet ju att de trivs bra hos kusinerna. Eva, jag kan inte prata när jag borstar tänderna. De ligger säkert och sover nu. Eller håller på att busa med deras katter. Gullisar. Där ser det ut att man blir som tuffa. Har någon smält upp i oss eller? Seriöst? Ja, då är det någon som har smält in dörren i våran bil. Men jag vet inte om det är de här. Nej. Eller om någon annan. Den stod inte där igår så man vet ju inte vilken det är. Nu i alla fall har vi checkat ut från hotellet. Och nu så ska vi börja bege oss. Och vårt första stopp är Gränna. Polkagrisbutiken. Så jag ska köra första biten. Det är typ en timme dit härifrån. Så det blir lagom. Idag har det ju släppts nytt avsnitt av Love is Blind med bröllopen. Så det måste jag se sen, vet ni. Du kommer inte ha något val. Jag kommer sätta mobilen där jag sitter där. Så ska vi kolla på det, vet du. Det är giftermålen nu. Man bryr sig. Det är jättespännande. Hallå eller? Nu ska vi skriva in Gränna. Exakt 100 kilometer mannen. Ha. Wish us good luck and I'll see you there. Nu har vi kommit fram till Gränna och butiken ligger... Oh, här. Alltså det är jättegulligt här. Det ser ut som Pippi Långstrump med alla gamla hus. Jag älskar gamla hus. Så nu ska vi kolla på pepparkakor tänkte jag säga. Polkagrisar, alltså jag älskar ju polkagrisar. Det är något av det godaste jag vet. Åh, Red Bull kan jag köpa där. Här, Gränna. Jag måste ta bild utanför, vänta. Jag vill filma i fönstren. Kolla vad fint. Kolla på det där. Alltså. Titta. Kolla. Gud, det finns ju mycket som helst. Titta. Det var det lilla polkagriset. Ja. Kolla. Titta vad de har. Fy fan gott alltså. Här är en massa klubbor och sånt. Kolla. Massa små klubbor. Sen köper vi en till sån vanlig polk. Det kommer en hel påse med grejer. Alltså. Vi har köpt lite till Karls föräldrar och till oss och så här, som tack för att de passar katterna. Men jag ska visa allting vi har köpt. Vi har Päron Crush. Vi har saltlakris. Vi har jordgubb. Banankola. Surt äpple i såna långa stänger. Sen har vi hallonkarameller, vanliga polka, smultronkarameller, en till vanlig polka. Och sen köpte vi varsin klubba. Carl köpte en, vad var det, hallonsaltlakris eller något? Ja. Något sånt. Och sen, aj! Och jag köpte päron. Gud vad gott. Det här är liksom the real deal. Jag som älskar polka. Jag har typ ätit någon sån stång någon gång i mitt liv, men jag minns inte. Från Gränna? Ja, jag tror det, för jag känner igen de här stängerna. Eller så har jag bara sett bilder på dem. Jag vet faktiskt inte. Men jättekul att de har en massa roliga smaker. Så nu så ska vi rulla vidare då.
Nu har vi kommit fram till Växjö och vi har stannat vid det syns inte, Chop Chop. Jag har aldrig ätit på Chop Chop, så det ska bli spännande. Så vi ska in och käka lite lunch. Jag sitter här i bilen. Vi kom hem. Oj. Vi kom hem typ vid, ja, vad var det? Strax efter 15 ungefär. Och då typ tog vi nästan varsin tupplur nästan. Och nu är Carl på hockey och jag har varit i stallet. Gud, alltså, ni, så får jag sitta för att ni ska se mig. Jag har varit i stallet. Och ja, nu så ska jag rulla hemåt. Jag har en fin lättsaltad påse här. Lättsaltad chips menar jag. Gud, alltså jag är så trött nu. Jag är så trött. Oh, alltså jag har varit så trött. Jag har trott att jag så här tänkt fel på dag. Jag har packat fel kilo med hö. Så jag har varit så trött. Men nu ska jag hem. Och jag ska duscha av mig. Och sätta mig i soffan och käka chips. Och kanske... Gud, jag har inte bestämt om jag ska kolla på något. För jag har sett Love is Blind för idag. Med bröllopet. Jag har typ ingenting att kolla på. Jag har sett, för det hade kommit en ny säsong av Love on the Spectrum. Alltså har ni inte sett den på Netflix? Tips, tips, tips. Alltså det är det mest wholesome jag någonsin har sett. Det finns ju både för Australien och USA. Och jag följer ju dem. När det kommer nya säsonger. Så det har jag också sett klart. Så jag vet liksom inte vad jag ska göra. Typ... lyssna på min ljudbok kanske. Och käka chillre. Säger man chillre? Det låter stekigt. Riktigt stekigt. Käka chillre! Ja, nej. Nu ska jag hem. Ha det gött. Just to see if you're worthy of one of our kind. If you're smart enough to deserve him. Jurian's eyes swiveled wildly. Then the eyes... Jag har suttit och lyssnat på min ljudbok hela kvällen. Jag kan inte sluta. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!